Theodor Fries var född i Jönköping, son till klockgjutaren och rådmannen Elias Toresson Fries. Efter en ganska svår barndom fick han studera i Växjö och Lund, tog en filosofia magisterexamen och blev präst och kom 1793 till Femsjö som ny kyrkoherde. Han gifte sig med sin föregångares dotter Sara Elisabeth Wernelin. Hon blev därmed den sjätte generationen av prästdöttrar som blev prästfru genom att gifta sig med faderns efterträdare. Detta under en period av cirka 175 år. Sara Lisa som hon kallades hade mycket starka band med femsjubygden och var också släkt med många församlingsbor. Sara Lisa och Theodor fick endast ett barn, den internationellt kände botanisten, mykologen, professorn riksdagsmannen och akademiledamoten Elias Magnus Fries, som föddes här i Femsjö 1794. Theodor var en färgstark person med stort intresse för såväl latin som botanik och han undervisade och inspirerade sin son. Det påstås att Elias bara fick prata latin med sin far. Theodor var också en myndig och påhittig kyrkoherde som tog itu med sådana dåligheter som superi, dans och nöjesliv i församlingen. Han kunde även reda ut vem som hade begått en stöld. Vid ett tillfälle lär han ha tagit med sig en misstänkt tjuv till ett mörkt utrymme där han ritade med fosforkrita på väggen ”Du är mannen” och tjuven erkände. Theodor kanske hade tänkt sig en annan karriär i en större församling men hustrun Sara Lisa ville inte höra talas om sådana planer. Det sägs att hon började ordna överdådiga måltider i hemmet. Hon visste att mannen var mycket sparsam. När han invände mot detta slöseri lär hon ha sagt att Femsjö tydligen inte hade varit fint nog för honom så nu skulle det bjudas mer rikligt. Om historien är sann eller inte är oklart, men Theodor valde ändå att stanna i Femsjö livet ut. Theodor blev med tiden ägare till flera gårdar i socknen. Han blev känd som en mångkunnig präst som hade stor förmåga att sköta både församlingen och sin egen ekonomi. Vid sin död lämnade han en avsevärd förmögenhet till den enda sonen Elias, som blev ägare till flera gårdar i socknen. Elias lät så småningom arrendatorerna få köpa de gårdar som de brukade. Gravstenen är av sandsten, ovanlig i Femsjö och det är kanske den första stenen som inte hämtats i närheten.